Hej Lilja, kul att du är här. Lilla Millan, Lukas Oskarsson. Välkomna. Jenny Eklund. Hej Adam Dahlberg. Roligt att du är med. Alma Bäck. Hej på dig. Herr Nilist. Hoppas ni mår bra. Hur mår ni? Jag är trött idag. Vi var ute igår kväll och satte upp affischer i hela norra Stockholms innerstad. Jag kom hem klockan 12:15. Sen vaknade min unge klockan 7. Så jag är lite trött. Och det är full fart nu. De här sista dagarna inför valet. Jag ska ha en AMA på Reddit nu klockan 13 också. Så vi får Vi får avsluta här i tid så jag hinner få en liten paus innan dess. Men jag tänkte idag att vi skulle prata om utbildning. Jag har inte preppat så mycket, men utbildning är väl, om jag ska välja en fråga som är min personliga hjärtefråga, så är det utbildning. Och jag har varit väldigt delaktig i att ta fram vårt utbildningspolitiska program. Så jag känner att jag kan prata ganska mycket från hjärtat i den här frågan. Men ni får såklart, eller jag vill jättegärna att ni ställer era frågor och bidrar med era tankar också. Välkomna allihopa, vad kul att det är så många som har droppat in redan. Utbildning, utbildning, utbildning. Så varför är utbildning min personliga så här, fråga som jag brinner extra mycket för? Jag tänker så här. Utbildning är så otroligt avgörande för vad du har för möjligheter i livet. Om du får chans att, ja, men kolla på det mest grundläggande. Om du får chans att lära dig läsa, så öppnar det upp en helt ny värld. Utan de kunskaperna så är du så otroligt begränsad. Och det gäller egentligen med och visst, läsning är ju en sån här, en sak som verkligen gör otroligt stor skillnad. Men det finns även många andra saker som du lär dig, som du kan lära dig, som verkligen skapar då nya möjligheter för dig som individ att vara fri, att göra vad du vill med ditt liv och att ha kunskaper att kunna agera i samhället. Så att jag tänker mycket på utbildning utifrån alltså just dina individens möjligheter att faktiskt kunna vara fri och agera i sitt eget liv och forma sitt eget liv. Men utbildning är även viktigt ur ett demokratiperspektiv. Om vi tänker att vi skapar samhället tillsammans, det gör vi ju i en demokrati där ska vi ju alla vara liksom delaktiga på ett eller annat sätt om det så handlar om att välja våra företrädare eller som vi vill kunna göra medborgare mer delaktiga i direkta liksom, beslut och utformning av nya lagförslag och det ena och andra. Oavsett på vilket sätt vi deltar liksom, i demokratin så kräver ju det någon sorts grundkunskap och möjlighet att ta till sig information, analysera information och värdera den. Så det här blir ju verkligen, verkligen bara viktigare och viktigare i samhället. Speciellt idag när vi liksom lever i ett kunskapssamhälle där tidigare var det väl så ofta att eller i en högre grad. Tidigare var det i en högre så att liksom pengar var grunden till makt. Idag är det på många sätt kunskap som är grunden till makt eller möjligheter. Så att
Det blir bara ännu viktigare. Lilja Dolly kämpar för att gå normalt i skolan, men de vägrar hjälpa mig. Vad tråkigt. Är det med själva skolarbetet som du inte får det stöd du behöver, eller är det på andra sätt som de inte vill hjälpa dig? Det var skönt att det redan fanns valsedlar för Piratpartiet i Falköping. Ja, vad kul. Ja, jag vet en pirat som heter Lasse som är flyttat till Falköping, som har varit aktiv i en annan kommun tidigare, men just har flyttat till Falköping, så jag kan tänka mig att han har tagit tag i det. Roligt. Välkomna ni som kommit hit. Jag droppade in. Vi pratade utbildning. Jag har just bara berättat lite vad jag tänker kring varför utbildning är så himla viktigt. Och nu plingar det på dörren här hemma. Som tur har jag någon annan som kan öppna. Men var ska vi börja? Vad har ni för tankar kring utbildningen? För mig är det så här så brett, så jag vet inte ens var jag ska börja. Vi skulle kunna prata om liksom hur skolan finansieras. Vi skulle kunna prata om hur vi kan se till att elever får bättre stöd. Vi skulle kunna prata om vad är det egentligen för kompetenser som behövs i dagens samhälle. Och funkar våra läroplaner och undervisningsmetoder och så för att träna det. Hur kan vi förbättra skolan? Hur många procent fick PP förra valet? Vi fick inte många procent förra valet. Vi fick 0,11% tror jag. Så jag är 100% säker kan jag säga på att vi har faktiskt ökat i detta valet. Vi får se exakt hur mycket. Men vi har en väldigt positiv känsla just nu i valrörelsen. Det är kul. Sverige har ju ganska länge varit bra när det gäller, alltså bra på utbildning. Vi har varit bland de bästa i världen och vi är väl fortfarande relativt bra. Men vi har en del stora problem, grundläggande problem i skolan idag. En sak är att det är svårt att ekonomiskt satsa där det faktiskt behövs. För att vårt finansieringssystem i skolan är väldigt, väldigt speciellt. Vi har ju det som man pratar ju också om skolpeng. Varje elev har en skolpeng. Det är inte riktigt så att eleven får en peng, utan det är ju så att varje skola, beroende på hur många elever de har, får en viss mängd pengar per elev. Och ett problem idag är ju till exempel med när nya friskolor etablerar sig, så kan de göra det med väldigt kort varsel och då förlorar de kanske elever. De kommunala skolorna förlorar elever till friskolorna och då förlorar man också i skolpengen. Samtidigt så står man där med lika många lärare och lika stora lokaler. Och det har bara försvunnit några elever per klass och man kan inte riktigt lägga ner några klasser och så. Det där gör ju att man är under, men man får en mindre budget och det gör att det kan bli problem ekonomiskt. Det finns också en regel som säger att om man lägger till extra pengar till den skola så måste man lägga till lika mycket extra pengar till alla skolor. Det gör att man till exempel inte kan satsa på att till exempel renovera en specifik skola eller ge extra stöd för att man har folk med. Såg att ni frågade lite kring, eller nämnde lite NPF-diagnoser och så. Det kan ju vara så att vi har elever som har behov av lite extra stöd, lite hjälp av specialpedagoger eller sitta lite mer i enskild miljö. Och man har inte möjlighet att göra de satsningarna idag ekonomiskt därför att alla skolor måste få lika mycket pengar per elev. Det finns något, man kan söka efter strukturstöd för att få extra pengar, men det är just nu så är det, ja, det är inte tillräckligt i alla fall. Ska vi se. Så det finns problem i liksom grundfinansieringen av skolan som vi behöver lösa. Borde satsa mer på NPF-diagnoserna elever. Krävs då mer utbilda bland lärare med mera. Ja,
Jag håller med dig att vi behöver ge ett bättre stöd till elever med NPF-diagnoser. Framförallt skulle jag säga att det är många elever som får det stödet alldeles för sent. Många som får det först i högstadiet, en del får sina diagnoser först i högstadiet också. Trots att jag menar, lärare redan i lågstadiet ofta kan ana att det är en elev som behöver extra stöd eller särskild typ av pedagogik. Så där behöver vi verkligen se till att vi kan sätta in insatser tidigare. För det är väldigt ofta så att vi har elever då som som hamnar i situationer där de blir deprimerade, de kan bli hemmasittare, att de inte klarar av att gå till skolan. Eller att man hamnar efter tidigt. Det kan också vara elever som har till exempel dyslexi och inte får rätt typ av hjälp att träna tidigt. För det är det man behöver, att bygga upp strategier för att kunna lära sig. Och då behöver man börja redan i lågstadiet. Men idag är det svårt att satsa. Vi sätter ofta till liksom särskilt stöd först i högstadiet. Därför att då börjar det synas på betygen och det börjar bli så akut. Åh, vi måste se till att de här klarar godkänt i nian liksom. Men oftast har ju eleven redan då gått många år i skolan och mått dåligt, halkat efter och det är liksom för sent att sätta in de här insatserna. Så ja, behöver göra det tidigare. Utbilda lärare, se till att det finns speciallärare och separata liksom. Man kan få stöd i mindre grupp och så. Tanke kring kösystem. Man hör att man måste ställa barn i kö redan på BB för att ha en chans att få dem in dem i en bra skola. Ja, vi har faktiskt ingen, jag ska säga det först, vi har ingen specifik sakpolitik beslutad kring kösystem. Men det är gärna som är ni medlemmar så kom in i chatten så kan vi diskutera hur vi borde förhålla oss till det i förhållande till våra principer. Men det känns ju otroligt konstigt tycker jag att man ska behöva ställa dem i kö redan på BB. Sen beror det på vad du menar med en bra skola. Det är väl i vissa skolor helt enkelt där man måste ställa dem i kö tidigt. Och i vissa kommuner, jag tror det varierar lite från kommun till kommun. Men det blir ju inte rättvist, framförallt tänker man flyttar bara en sån sak. Man flyttar från en kommun till en annan, det är inte säkert att man vet det. Vart man ska flytta när barnet är litet. Ska man ha ett val, alltså man kan ju ha ett system där man önskar skola, men då bör ju i princip alla elever göra det samtidigt. Så att man har någon sorts gemensamt val. Där liksom, ja, nästa år ska du börja skolan. Här kan du göra lite som man gör när man söker utbildningar på universitetet. Ja, här kan du göra ditt val. Vilken utbildning, vilken skola väljer du som förstahandsval och vilken är du som andrahandsval och så vidare. Det vore ju ett bättre system. Då NPF-diagnoser leder till psykisk ohälsa, utanförskap och missbruk samt större risk att hamna i kriminalitet. Ja, precis, det är därför man behöver se till att ge stöd tidigt. Det är speciellt många med NPF-diagnoser som lider av psykisk ohälsa för att de inte får korrekt behandling. Lilja har haft problem med skolan sedan ettan. Nu går jag på gymnasiet. De kallar mig bara idiot och vägrar hjälpa mig. Det är ju fruktansvärt. Är det dina lärare som gör så? Alltså det där, jag jobbar ju själv som lärare i högstadiet. Jag blir så ledsen när du är ju inte ensam, tyvärr. Det är många som inte får stöd. Jag vet inte liksom hur generellt sett, jag har bara jobbat på en skola faktiskt. Jag har liksom inte så bra insyn i hur lärare generellt sett beter sig om de behöver liksom eller vad de kan om man behöver öka kunskapen kring.
hur man bättre kan anpassa efter särskilda behov och sånt. Men ingen lärare ska få kalla dig idiot. Då behöver du gå till rektorn och anmäla det för att det är helt enkelt inte okej. Lärarna ska ju finnas där för dig. Och du har rätt att liksom få hjälp och stöd också från elevhälsoteam och sånt. Så att om du inte har möjlighet att få det så på din skola så ja. Jag skulle säga vänd dig till rektorn, och om inte rektorn lyssnar så ta hjälp av dina föräldrar om du har möjlighet. Sen har vi en del, jag ska säga, vi har ju en del utbildningspolitik som, nu har vi pratat lite generellt om liksom finansiering av utbildningssystemet och hur man kan ge särskilt stöd. Eller en sak som man behöver göra för att kunna ge särskilt stöd tidigt är ju faktiskt att rikta resurserna dit också. Så där behöver man ändra så att man kan ha det som man brukar kalla för en differentierad skolpeng, så att man kan anpassa skolpengen efter behoven. Och då kan man bland annat kolla på olika faktorer som vi har ju bra statistik på vilka faktorer som påverkar hur mycket stöd elever behöver och hur stora klasser man kan ha och så vidare. Det vill säga hur mycket resurser man behöver, hur mycket lovskola man måste hålla och det ena och det andra. Och en av de starkaste faktorerna är ju föräldrars utbildningsnivå. Ju lägre utbildningsnivå som föräldrarna till eleverna på skolan har, desto större behov av resurser och stöd har man vanligtvis. Och en annan faktor är ju förekomsten av diagnoser. Och där kan man, alltså vi har all den kunskapen för att anpassa finansieringen, resursfördelningen efter de här faktorerna. Vi måste bara välja att göra det. Vi måste bara välja att differentiera skolpengen helt enkelt. Så det är en sån här konkret sak som behövs för att kunna ge det stöd som alla elever förtjänar. Sen finns det en del, så här, jag tänker ni kanske är lite intresserade specifikt. Det finns ju en del på vår politik som är mer så här, kanske typisk piratpolitik som ni faktiskt, som är ganska lätt att härleda från våra principer. Till exempel att vi tycker att läromedel ska vara det är många lärare som skapar utbildningsmaterial själva. Och de bör naturligtvis, dels bör de ha eget, liksom, ska man säga. Så här ska jag säga. Vi vill att allt utbildningsmaterial som lärare skapar under sin, alltså som del av deras tjänst, inom offentlig sektor automatiskt ska ges öppna licenser. Det vill säga att de är fria att dela. Och sen så skulle vi gärna se att man samarbetar mer och att man kan ha en plattform där lärare kan dela med sig av då sitt utbildningsmaterial som de tar fram till andra lärare, så att vi kan lära av varandra, vi kan bygga upp liksom en resursbank för lärare med bra utbildningsresurser som är då öppna och tillåtna liksom att använda. Det kan ju i längden leda till att vi får hela liksom läroböcker och så vidare som är öppet tillgängliga, vilket
dessutom då skulle innebära en lägre kostnad för skolor. Därför man inte behöver köpa in dyra läromedel och dyra licenser. Så att, det här är ju något som läroboksförlagen kommer lobba emot. Men vi tycker att det är viktigare att eleverna får bra utbildning. Så än att de läromedelsförlagen kan tjäna massa pengar. Om de gör ett bra jobb så kommer ju vissa köpa deras böcker ändå. Så att de får ju up their game då bara, tänker jag. Så det är ju någonting, och det är ett sätt att hantera, ett piratigt sätt att hantera problemet idag med liksom idag finns det brist på resurser för läroböcker. Det är vissa som inte ens, vissa skolor som inte har råd att köpa in nya läroböcker och sådär och ha en lärobok till varje elev, vilket ju är skit. Det är klart man ska ha en lärobok. Så det här är ju bara prioriteringar liksom. Hur ser du på att utveckla digitala utbildningsmaterial till liknande interaktiva tjänster såsom Brilliant? Ja, Brilliant, eller Brilliant, det är ju en sån hemsida eller app eller vad man ska säga, en tjänst där man kan, det är väl så här små kurser, eller hur? Hej Viktor. Det är som små kurser man kan gå, ofta så är det lite så här interaktiva kurser med quiz och videos och det ena och andra. Och där ser jag så här, jag tycker inte att det är statens uppdrag att ta fram den typen av tjänster. Däremot så kan staten uppmuntra och möjliggöra att de som har kunskaperna kan göra det. Så ett sätt är ju nu när jag pratade om öppna läromedel och öppna där kan man ju liksom göra liknande grejer för att möjliggöra samarbete mellan lärare för att ta fram det. De sitter ju på kunskapen och många skapar ju egna tjänster. Jag vet, jag har i min undervisning, när jag undervisat i teknik, undervisat i programmering, så jag har använt mig av material från en annan högstadieskola i Stockholm. De har liksom skapat en liksom onlinekurs som är superbra. Och det borde ju alla göra. Det finns ju jättemånga lärare som tar fram om det nu är liksom hela kurser eller bara liksom en PDF med instruktioner, det spelar egentligen ingen roll. Eller interaktiva tjänster och så. Det är alltid positivt om man kan dela med sig, om man kan ge incitament för lärare att dela med sig av bra lösningar. Så det tycker jag definitivt att man kan göra. Så alltså, min svar på din fråga är att jag tycker inte att staten ska utveckla den typen av tjänster som Brilliant, men jag tycker att staten ska möjliggöra och uppmuntra lärare och individer att andra personer att samarbeta till att skapa sådana tjänster som är öppet tillgängliga. För jag tror att de kan vara ett komplement i skolan. Verkligen. Bra fråga. Men det är verkligen så här, alltså på läromedelsfronten så är det som att det liksom stått stilla, och upphovsrätten är ju en av de sakerna som verkligen begränsar. Vi tycker ju även att vi ska ha ett generellt undantag från upphovsrätten. Tack för bra svar, varsågod. Generellt undantag från upphovsrätten för utbildningssyften. Idag, jag vet inte om ni har märkt det, men till exempel så får lärare inte så här visa filmer hur som helst. Om jag som lärare har mitt liksom privata Netflix-konto och så är det en bra dokumentär som jag tänker den här kan jag visa för min klass om, I don't know, klimatförändringarna eller internetutveckling eller någonting, så får jag inte det. För upphovsrätten säger att jag får inte visa den liksom i någon typ av officiellt sammanhang. Och där vill vi ju ändra så att liksom utbildningssyften ska vara undantagna från upphovsrätten. Så att man faktiskt ska kunna visa allt från ja, men både liksom dokumentärer eller nyheter eller vad det nu kan vara i skolan. När jag jobbade på skola var det rutin att alla kopierade ur läroböcker fast de inte ska det. Samma med Netflix. Ja,
Det är nog så på många skolor. Men då tycker vi, och det är ju just för att vi har, det skedde på min skola också, för att vi saknade tillräckligt med läroböcker i, om det nu var biologi eller vad det var. Och då, man har inte så stort val. Eleverna måste ju ha en bok. Precis, de har inget val. Så de löser det. Och då får man ju, man kan inte bara säga nej, ni får inte, utan då måste man ju antingen lägga till resurser för att kunna köpa in böcker, eller så får man förändra upphovsrättslagstiftningen så att det blir lagligt för dem, så att inte alla lärare är kriminella. För det är ju det i princip upphovsrätten säger nu då, när lärare gör det ändå. Eller så får man göra någon sån lösning som jag pratade om tidigare, att man försöker liksom samskapa öppna läromedel. För jag håller med dig, det är många som gör så. Man får kopiera upp till 15 sidor tror jag, en läromedel, men egentligen inte mer. Men vi vill liksom göra det lagligt, för att igen, utbildningen är viktigare, och vi behöver ge våra lärare och våra elever rimliga förutsättningar. Inte liksom ger oss som enda val att vara kriminella, vilket det i princip blir. Ja, en annan sak som jag tycker är viktig, för jag menar, vi vill ju att skolan ska bli bättre. Det finns en tendens på högerflanken i svensk politik att tycka att det enda sättet som vi gör skolan bättre, det är genom att liksom öppna upp för konkurrens, att det är konkurrens som ger bättre skolor. Det är en sån här traditionell, alltså att man applicerar marknadstänk på skolan. Det blir lite fel när man har en annan typ av verksamhet. Skolan är inte vilken tjänst eller produkt som helst. Det kan funka till viss del i vissa specialfall, men man kan definitivt inte ha det som någon sorts huvudlösning för att försöka förbättra skolan. Det som vi däremot behöver är ju att vi faktiskt möjliggör praktiknära forskning, det vill säga att vi kan testa och utvärdera olika nya sätt att organisera skolan, nya sätt att undervisa, olika typer av det. Vi behöver kunna göra det på ett systematiskt sätt, så man behöver till exempel då starka samarbete mellan forskare och skolor. Jag blev ganska förvånad faktiskt när jag läste lärarutbildningen, jag läste en sån här kompletterande lärarutbildning eftersom jag har matte och fysikkunskaper i grunden. Jag läste till pedagogiken, men det jag märkte var att mycket, mycket utbildningsforskning är teoretisk. Det vill säga man har några så här teorier om hur inlärning sker och så här. Jag försöker hitta någon systematik i det. Jag tycker ju att sådan forskning blir liksom för filosofisk för att den ska kunna faktiskt hjälpa oss att utveckla skolan rent praktiskt. Så att det vi behöver är mer praktiknära forskning, det vill säga att forskare kan komma med liksom idéer om hur vi kan testa att organisera undervisningen eller skollokalerna eller schemaläggning. Alltså, det finns ju vissa skolor som har testat liksom jobbar i så här projektform där man har liksom fysik i 2 veckor och sen så har man svenska i 4 veckor och så här, istället för att dela upp dagen i liksom 5 stycken entimmaspass. Just för att liksom, och den där typen av olika sätt att organisera skolan. Olika typer av tidsindelning eller klasstorlekar eller samarbeten mellan ämnen eller olika typer av lokaler bara. Sånt behöver vi kunna liksom testa, utvärdera och samla på oss kunskap. Jag har förespråkat en sak som faktiskt finns med i vårt politiska program, och det är att införa något som vi kallar forskarskolor.
Ni känner till konceptet universitetssjukhus kanske. Det är ju vissa sjukhus som ligger i koppling till ett universitet kallar man för universitetssjukhus, och det är för att det sker också mycket forskning på universitetet. Det finns ett nära samarbete, man lär liksom kontinuerligt. Och detsamma borde vi göra inom utbildningsområdet, alltså att vi har skolor som är som testskolor eller forskarskolor. Det är riktiga skolor, eleverna får utbildning och så. Men där kan man liksom systematiskt liksom testa och utveckla nya sätt att driva skola. Genom så praktiknära forskning. Så det är en av de sakerna som vi förespråkar för att vi faktiskt ska kunna utveckla skolan. På ett kvalitativt sätt, inte bara genom liksom, teorier om konkurrens eller genom, om man kollar på mer på vänstersidan inom svensk politik så finns det mer, så pratar man väl kanske mer om att styra innehåll och metoder och sånt mera. Men där tror jag också att det kan komma åt vissa problem. Men om vi faktiskt vill utveckla och förbättra och röra oss framåt och vara i framkant så behöver vi öppna upp för mycket praktiknära forskning. Också involvera företag skulle jag säga, alltså näringsliv eller företag som till exempel tar fram digitala undervisningsmaterial eller som utformar skolmiljöer eller så där. Man får involvera dem också i den forskningen så att man faktiskt kan få ett samarbete mellan både akademi och skolorna och företag. Som ju ändå vill, de vill ju förbättra skolan också. Men då behöver det göras på ett sånt liksom, kontrollerat sätt. Det känns som att jag babblar en massa. Har ni några fler frågor till mig om skola eller vad Piratpartiet vill kring skola eller vad har ni för funderingar själva? Om utbildning eller erfarenheter? Jag funderar på vad vi har mer i vårt skolpolitiska program. Jo, en sak som kanske, om vi ska prata kontroversiella saker. Jag vet inte hur kontroversiellt det är, men lite kontroversiellt är att vi faktiskt vill tillåta hemundervisning. Det är inte tillåtet idag i Sverige. Under vissa förutsättningar. Det handlar ju generellt sett om att kunna till exempel plocka upp hemmasittare, att de ändå kan få någon typ av möjlighet. Men det handlar också om man liksom ge möjlighet till lite större frihet i utformning av utbildningen. Och det så länge då vill vi möjliggöra eller tillåta hemundervisning, men man har en kontinuerlig kontakt med, både skola och skolhälsovård för att se till att det faktiskt kontinuerligt att inte hemundervisningen påverkar elevers varken hälsa eller utbildning negativt. Dikaxel. Jag hade gärna gått lite mer universitetskurser om det var lönsamt, det vill säga om jag inte hade förlorat lönen på något sätt. Ja, du menar att kunna läsa vidare medan du fortfarande liksom är anställd på ditt företag och få fortsätta få lön. Är det så du menar? Det finns ju en del företag som faktiskt låter dig läsa på 25% eller någonting medan du jobbar. Men det är ju bara, det är ju liksom lite undantagsfall. Jag vet att faktiskt vissa fackföreningar även har
lobbat för att få stärka det, just för att vi behöver en omställning av liksom kunskaper i samhället nu. Vi har en förändrad liksom industri och det är till värde både för individen och för företagen ofta om människor kan vidareutbilda sig. Annars så förespråkar ju vi, en anledning att vi förespråkar basinkomst är ju att det ska vara lättare att röra sig mellan utbildning och jobb. Men det kommer ju däremot inte vara direkt, det kommer ju inte få så mycket i basinkomst som du får i lön. Men det gör ju i alla fall att man inte behöver vara orolig för att inte få någon försörjning alls om man väljer att säga upp sig eller ta tjänstledigt för att studera. C4 V3, inte minst kampen man har varje dag med exempelvis autism, psykisk ohälsa och eller andra problem. Ja, det där är, jag vet att det är så otroligt vanligt. Vi pratade lite om det, eller ganska mycket om det här tidigare. Vad känner du är liksom det svåraste? Vi pratade om att man behöver kunna ge elever stöd tidigare, redan i lågstadiet, liksom sätta in de resurser som behövs och för att hitta. Oftast är det ju så att om man har autism eller någon annan NPF-diagnos så kan man behöva utveckla liksom egna strategier för att lära sig, för att det kanske inte funkar så riktigt så bra i den vanliga liksom skolmiljön. Och där behöver man ju få hjälp att hitta dem och möjlighet att liksom att hitta liksom en skolmiljö som funkar, ett sätt att arbeta som funkar för en och så. Och det behöver ju som sagt komma tidigare idag. Jag tror mycket av den psykiska ohälsan kommer just för att man inte får den hjälp man behöver. Det är en konsekvens av att vi har ett system som inte sätter in stödet i tid. Sen är det väl så att om man har autism eller andra NPF-diagnoser så kan man även ha, det kan vara annat än själva utbildningen i sig som genererar psykisk ohälsa, såklart. Men jag tror att mycket av det skulle man kunna komma åt om man kan ge bättre stöd och hitta bättre möjligheter för även individer med diagnoser att bara att trivas och kunna lära sig i skolan. Ofta så har man ju, många med autism har ju till och med lättare för att lära sig om man bara får lära sig på sitt sätt. Så att det gäller ju att ta vara på människors potential och människors egna möjligheter. Det behövs ju någon typ av större flexibilitet i skolan. Och det är svårt att åstadkomma. Det är lite därför också som jag tänker att det här med, det är viktigt att förlita sig på forskning. Och se till att det kan ske forskning och test av olika miljöer och undervisningsmetoder och så. Anpassat just för att kunna systematiskt eller på ett kvalitativt sätt testa. Alltså testa andra lösningar än dagens sätt att undervisa och dagens sätt att organisera skolan. Sen vet jag också att, ja, det är ju faktiskt en konkret sak som jag inte nämnt än, men det är ju vårt betygssystem. Sedan 2011 då dagens betygssystem infördes så har den psykiska ohälsan hos elever fördubblats. Och att det är en så stark förändring tyder på att faktiskt just från den tidpunkten tyder på att betygssystemet inverkar. Vår tjej är 12 och det tog oss sen hon var i förskola att styra kontakt med skola och se hennes behov. För som föräldrar vill man ha någon basplan eller liknande. Där skulle en kombinerad hemskolsundervisning kunna vara till hjälp. Ja, alltså precis. Det jag tror är kombination, alltså att ha det som en möjlighet i alla fall, eller i perioder, för det där kan ju gå upp och ner.
hur bra det funkar, tänker jag. Eller det är i alla fall min, det som, av det som jag har sett så kan det variera i perioder. Från dag till dag till och med. Så just kunna ha flexibiliteten. Så en kombination av det och att se till att det finns stöd, möjligheter till exempel att sitta i separata undervisningsgrupper eller få hjälp att utveckla andra typer av strategier eller anpassningar liksom. Men just att man kan ha den, att det kan finnas en flexibilitet och att det finns kunskap. Det är ju liksom också, det är ju varför man har specialpedagoger och speciallärare, är för att de har specialkunskap om hur man hanterar liksom. Eller hur man kan hitta strategier för att lära för de som har olika typer av svårigheter eller speciella situationer eller diagnoser. Så just ta vara på den kunskap vi faktiskt har. Men just att kunna kombinera med hemskolundervisning tror jag också är bra för de individerna. Att ha som en aspekt av flexibilitet. Kan den psykiska ohälsan även ha med ökandet av sociala medier att göra? Det var väl runt 2011 som det började med. Ja, jag måste säga att jag inte har, jag vet inte om de, jag har bara läst så här inledning till de studierna om att psykisk ohälsa har ökat, så jag vet faktiskt inte om de hade något stöd för hur mycket det berodde på olika faktorer eller någon, eller om det finns forskning kring det, om det går att härleda till hur mycket det kan bero av betygssystem och hur mycket det kan bero av kulturella faktorer som du säger, ökning av sociala medier, att det kan ju ge en press, sätta en extra press på en att vara på ett visst sätt. Det är liksom en till stressfaktor. Men ja, det får vi försöka ta reda på. Om någon av er hittar en studie på, om det går att hitta någon information om det, så får ni säga till. Jag ska kika lite också nu i full fart fram till valet. Men efter valet ska jag kolla om jag kan hitta mer information om det. För det är ju väldigt intressant. Vi pratade om det igår på liven, så pratade vi om integritet och då kom vi in på just det här att det finns en större förväntan på en idag att vara liksom mer av en offentlig person. Alltså att arbetsliv och privatliv till exempel flyter ihop, och det kan ju vara lite samma sak då, alltså för ungdomar, att det finns en förväntan på en att vara närvarande i olika sociala medier och det vara då mer av en, alltså mer offentlig än vad man kanske egentligen är bekväm med eller vad man är. Folk är ju olika liksom. En del har inga problem alls med att vara helt öppen mot alla, medan de flesta av oss behöver liksom våra gränser. Och där kan det ju bli en konflikt. Man är i tonåren speciellt, så är man ju känslig för, alltså omgivningens ja, vad ska man säga? Dömande. Så det kan ju definitivt vara en faktor där i. Men jag kan också se när det gäller betygen, alltså det kan jag se varje dag som lärare hur det är. Det är svårt att, alltså
betygskriterierna som de är formulerade idag är väldigt otydliga, de är väldigt godtyckliga. Det är svårt att ur dem tolka vad man faktiskt behöver kunna. För de är långa, det finns många värdeord som att du, alltså, ska kunna relativt väl analysera innehållet i en text. Alltså det är så här formuleringar som gör det väldigt svårt att veta om det man gör är liksom bra nog eller hur mycket man behöver göra eller vad som faktiskt förväntas av en. Och det är svårt även som lärare ska jag säga att förhålla sig till de här betygskriterierna för att även som lärare så kan man ju tolka dem, eller man måste göra en tolkning. Man måste ju som lärare göra en tolkning. Och det är ofta så många olika faktorer också, eller det är så många olika delar av de här betygskriterierna, så det är så mycket tid som går åt till att försöka testa alla de här olika kompetenserna som betygskriterierna vill att man ska testa, att det nästan blir svårt att hinna lära ut det, för att det går så mycket tid till att testa dem att det inte finns tid kvar att lära ut dem. Det låter jätteknasigt, men det är ofta så. Att du riskerar att, det leder ju till att du riskerar att som elev vara under ständig bedömning. Också att om varje moment som man gör även är ett moment av test så är man under ständig bedömning och det är också tufft. Så både det här att man inte vet vad som förväntas av en och att man ständigt bedöms. För att betygskriterierna är så pass omfattande och många. Och otydliga. Det gör det tufft att vara elev och det gör det också ganska tufft och svårt att vara lärare. Jag vill säga att vi behöver lita på lärarna och att de kan göra en bedömning. Vi behöver liksom, när det gäller de här sakerna som man försökt få fram, alltså syftet med de här betygskriterierna som är utformade är att man har försökt få fram ett sätt att utvärdera och testa inte bara rena kunskaper om kan du den här faktan utan man försöker också få in en aspekt av kan du argumentera för en liksom argumentation eller kan du presentera dina slutsatser eller kan du värdera den här informationen i förhållande till den om de har olika källor och så här. Det är en massa så här kunskaper som är bra att kunna i dagens samhälle som man försöker då få in i läroplanen eller i betygskriterierna. Men tyvärr så tror jag att det är liksom det motverkar själva syftet, för det blir inte att man tränar de faktiska kunskaperna så mycket mer, utan det blir bara med att man måste förenkla träningen av de kunskaperna eller konkretisera dem. Så till exempel om jag ska bedöma om du kan argumentera för en ståndpunkt, då blir det för att jag ska kunna bedöma hur bra du är så måste jag definiera vad bra är. Och då måste jag typ nationella proven definierar det typ som kunna argumentera i två led eller det vill säga kunna säga det är så här, alltså blir det så här och alltså då blir det alltså så här. Förstår ni? Det är i två led. Det här vet vi, därför blir det så här och därför blir det så här. Att man måste liksom för att kunna bedöma då så behöver man ju liksom bestämma vad som är bra och vad som inte är bra. Och det där tenderar ju då att missa
Sånt som faktiskt är briljant argumentation, men som inte följer just den formen. Så det blir så himla ensidigt. Och därför fyller det inte de här, även om man försöker då, syftet med de här formerna på betygskriterier är att försöka få, att elever ska bli bättre på att till exempel argumentera. Men det blir liksom inte det som blir resultatet. Utan det blir någon sorts passning in i en form ändå. Så jag tror att man behöver gå en annan väg för att hitta de där. Att det snarare handlar om att utbilda lärare i alltså fortbildning för lärare i hur man kan stärka olika kompetenser hos eleverna till exempel. Det tror jag ger oss mer än att försöka trycka in det där i betygskriterierna. Att vi håller betygskriterierna tydliga. Och kanske fokuserar det på saker som faktiskt går att mäta på ett bättre sätt och smidigare sätt. Och andra faktorer som vi vill få in, det får vi försöka få in genom att ge lärarna relevant fortbildning och olika typer av stöd och möjligheter till samarbete och lära av varandra. Det är i alla fall min syn på den frågan. Nu har jag babblat massor och nu ser jag att klockan är 9:09. Och så här, jag ska vara med på en AMA på, jag har en AMA på Reddit, en Ask Me Anything, klockan 13 om 9 minuter. Och jag måste gå på toa innan. Så jag kommer bara behöva avsluta här nu. Har ni några så här, sista frågor, snabba frågor? Nu. Jag ger er någon minut till. Annars imorgon så blir det live om arbetslivspolitik. Jag tror att jag har tagit upp basinkomst i typ varje avsnitt hittills för att det påverkar så många olika former. Men imorgon kommer vi prata om det lite mer och andra saker också. Kan det finnas fördelar i att statligt systemförvalta projekt så som Google gör med Android, digitala verktyg för att minska kostnader för licenser? Inte riktigt en snabb, men skrev den mitt i. Ja, alltså jag tror att det kan finnas. En sak som vi förespråkar inom Piratpartiet är till exempel att vi ska ha ett statligt självhostat moln. Molntjänst. Det finns ju open source-moln, till exempel Nextcloud, är väl den största. Och det handlar ju, och det är liksom för alla delar av samhället egentligen, eller olika delar av offentlig sektor där det kan finnas behov av molntjänster och där de stora idag som är kommersiella, eller de stora som inte är open source är ju oftast amerikanska och då är det inte ens egentligen lagligt att använda dem. Nu gör ju alla typ kommuner och regioner och sådär det ändå, använder Microsoft och Google. Men egentligen så går det emot vår europeisk lagstiftning, dataskyddsförordning och så. Så en sak som vi förespråkar är liksom digital suveränitet, att vi i svensk offentlig sektor ska ha någon sorts faktisk kontroll över våra egna system. Så förespråkar vi ett egenhostat open source-moln. Och det är ju någonting som även skolan då skulle kunna använda sig av. Jag vet inte om det var exakt det du menade, men det är liksom en del av det i alla fall. Det är sånt som man kan göra. Nope, fortsätt vara förtjusande. Ja, tack. Vilken tid sänds liven? Imorgon klockan 12 ska jag försöka köra. Jag siktar på 12. Lycka till på Reddit. Tack så mycket. Ni får gå dit om ni har fler frågor som ni kommer på sen. Eller gå och upvota och nervota bra frågor där. Du är grym, PP, glöm inte att kissa. Nej, jag ska gå och kissa nu. Vi hörs. Tack för alla frågor. Hejdå.